Hej och välkomna till bibliotekets tipsvideo för dig som har bingeat Heartstopper och bara vill ha någonting mer i samma stil. Så här kommer mina tre tips för dig som har kanske sträckt hittat lite för mycket på Heartstopper. Den första boken som jag vill rekommendera heter Icebreaker av A.L. Gracidel, som handlar om Mickey James III. Som kommer från en lång sträck av släkt med hockeyspelare. Och givetvis så är hans mål att nu bli draftad in till NHL. Under college, för han är inte så intresserad av att plugga. Han vill bara spela hockey, för det är det han är född för att göra. Men, vad händer på första året av college? Jo, det är kanske så att han kanske inte är den bästa på hans college i hockey. Utan han har en rival. Ja, ni kanske vet var det här kanske landar så småningom. Det här är också en bok som handlar väldigt mycket om mental hälsa. Så är det ett ämne som intresserar dig, så att jag kan rekommendera den här boken massor. Den andra boken som jag vill rekommendera till dig som vill ha Stopper är Himlabrand, som Moa Backe Åstedt har skrivit. Den fick för övrigt nyligen priset för bästa debutbok som heter Slangbällan. Den handlar om Ante som är renskötare uppe i Jokkmokk och same som en dag får syn på en tråd på Flashback som där står: men renskötare kan man inte vara gay. Och den här tråden sätter igång rätt så mycket tankar i Antes liv. Helt underbar och en bok som lämnar dig med en härlig känsla i kroppen efteråt. Känner du för att du vill ha lite mer så här härlig känsla i kroppen, så skulle jag rekommendera Lycka är för losers av Vibeke Brugman, som handlar om Phoebe som till högsta grad har bestämt sig för att undvika kärlek. Hon bara, det låter bara jobbigt. Och vi får följa Phoebe under en vår i London när hon får bo hos sin moster. Superhärlig bok som jag hoppas att du också gillar. Det var mina tre tips till dig som gillar Heartstopper. Glöm för övrigt inte att läsa serierna och även alla andra böcker som Alyssa Ousman har skrivit, för att de är också underbara. Tack för mig idag. Hejdå!